Jag säger välkommen till Henrik Eltonsson, IT-chef Sunne kommun. Välkommen till Voice då. Tackar. Henrik, vad skulle du säga är viktigt för dig just nu som IT-chef i Sunne? Jag skulle nog säga att det absolut viktigaste just nu är IT-säkerheten i kommunen. Hur jobbar ni med den? Vi ständigt ser över vad vi har. Vi försöker och göra klart det som vi har påbörjat. Och sen testar vi av våra system så att vi gör det så säkert som vi tycker att vi kan med de resurser vi har. Upplever du att du har fått lägga mer fokus på det så att säga sen Ukraina-kriget tog igång? Och... Ja, det är klart att fokus har ju blivit extra högt på säkerhet. Så är det. Och särskilt när andra kommuner också dessutom blir drabbade så ser vi att det kommer närmare oss kommuner, även i Värmland. Att IT-säkerheten bör ju vara i främsta rummet. Mm. Kan ni ta hjälp av varandra lite där? Kommunerna är med... Absolut. Vi pratar ju ofta i våra IT-chefsnätverk om just IT-säkerhet och vad vi gör och vad andra gör och goda erfarenheter och tankar och idéer. Sen berättade du tidigare när vi talades vid att ni har gjort en molnresa som där stora delar så sent som förra veckan nu i höst ni har gått i mål med. Kan du berätta lite om hur det har gått? Ja, det börjar väl med någonstans tillbaka i tiden när vi var tvungna att ha ett system. Och där har vi ju kört på. Vi gjorde ju vårat lyft här nu senast förra veckan som du sa med och lyfta våra gemensamma dokument och våra hemkataloger till molnet helt enkelt. Så det har vi inte kvar lokalt. Nej. Mm. Men lite filer finns kvar i källan. Ja, det gör det. Sånt som vi inte får eller bör ha i molnet ligger kvar i källan. Tycker du det är irriterande att inte allt kan få vara på samma ställe eller påverka det? Liksom? Nej, men jag tycker det är okej. Det tycker jag. Man ska känna sig trygg och säker med datat som är vårt och att det känns tryggt att det ligger på en plats som är okej. Om den är i molnet eller om den är i källaren, det får väl var och en avgöra tycker jag. Men bara man känner sig trygg och att det känns säkert. Tycker du att du fått så att säga från ska vi säga politiskt håll och liksom fått tillräckligt mycket stöd och hjälp för att veta hur du ska navigera i den här liksom juridiska djungeln eller? Ja, men det tycker jag och framförallt så har jag ju kommunledningen med mig i att det här är viktigt och att det är fokus på säkerhet samtidigt som vi ska digitalisera vår verksamhet för att bli effektiva och hänga med. Vilket kanske blir lättare nu när ni har mycket i molnet. Vad hoppas du uppnå med det? Så blir det ju naturligtvis. Digitaliseringen blir ju enklare på det viset att man har ju datat överallt. Man når det ju i princip vart man än är i världen på ett säkert sätt. Med tvåfaktorsautentisering och allt vad det kan vara. Så att det skyndar ju på och hjälper till, absolut. Om vi tittar lite framöver, vad hoppas du att men delvis den här molnresan... Men i övrigt liksom på ska vi säga, digitaliseringsfronten, har ni något konkret som ni tittar på, några tjänster eller bara någonting som ni tittar på framöver? Nej, det som är väl mycket fokus idag på att få, först och främst är det att få till alla e-tjänster mot våra medborgare så att det blir enkelt för dem att kunna utföra sina tjänster när de har möjlighet. Det är ju tydligt uttalat från vår politiska sida i Sunne att det är digitalt först som gäller. Däremot så ska det inte enbart vara digitalt, men att det är först. Vi ska ha e-tjänster som är enkla, nåbara och att man ska kunna nå dem dygnet runt. En 24/7-myndighet i princip, så att medborgaren kan utföra sina tjänster när det passar dem bäst. Det är ju inte alltid det under kontorstid. Nej, precis. Sen nästa steg då är ju där vi är lagt mycket fokus just nu då, det är ju interna e-tjänster för våra medarbetare. Gå ifrån blanketter, skicka papper, kör dem digitalt via interna e-tjänster istället. Så det är stort fokus på just nu. Ja, men Henrik Eltonsson, jag får önska dig lycka till i det arbetet. Ja, tack så mycket. Tack så mycket.